ska vi se. Stämmer det att ni är herr och fru och Olaf? Gud, vilket svårt namn. Olasso. Olsson. Olsson, okej. Okay. Är det italienskt eller? Nej. Jag kan berätta lite om mig. Jag heter Casso. Och vad ska jag säga? Egentligen heter jag någonting annat. Men jag vill inte vara så här personlig. Så att ni kan bara kalla mig för Casso. Okej? Okay? Bra. Är ni beredda att börja? Vad är det som är typ knas i ert förhållande? Ja, alltså vi är väl inte helt överens om det. Så det är kanske därför vi är här. Hur ofta får du goodiebags av din kille och vad är det i dem? Ja, alltså jag får ju inga goodiebags. Vad är det i dem? Ja, alltså jag får ju inga. Alltså då är det ju inget konstigt att ni har problem. Alltså om du får aldrig goodiebags. Om du inte, alltså okej, vad bra, då har vi löst det. Då får du börja ge goodiebags för din dag. Okej, då har jag en fråga till. Varför har du inte opererat brösten? Men varför skulle jag göra det? Alltså min kille han säger så här, det är så här sjukt farligt. Man kan typ få cancer. Man måste operera brösten. Liksom, det är inget att vänta på. Det är bara att göra. Don't wait till tomorrow, tomorrow can be late and you're dead. Men, Anders... Vänta, förlåt. Gud, vad är klockan? Jag måste verkligen blogga. Hallå, Casso in the house. Jag tänkte bara säga att jag har startat ett nytt företag. Och det går ut på att det kommer en massa folk hit som pratar om sina förhållanden och det är sina problem. Okej, här är mina kunder. Ni kan bara säga vinka. Hej, hej. Kan du säga hej, hej? Tack, tack. Det var mina första kunder. Nu är jag hungrig, det är lunch. Så nu ska jag äta min lunch. Och vad tror ni att Casso har idag? Såklart, jag har mina macaronisar. Ja, grön är min favorit. Men var rädda om er. Ha det så bra. Glöm inte att göra allt som Casso gör. Puss, puss. Love you, love you. Så. Tack så mycket för att ni väntade. Det var väldigt snällt utav er. Ni kan sitta kvar en liten stund till så ska jag bara gå ut och kräkas. Okej? Okay? Ses strax!